Precis som vi tidigare lyfte här i programmet så är det ju internationella barndagen idag, och dessutom så fyller också barnkonventionen 30 år. Så är det. Runt om i världen så lever ju många barn och unga idag i svåra utsatta situationer. Barnfonden, de arbetar för alla barns rätt till en trygg uppväxt och en bättre framtid, bland annat genom att organisera fadderverksamhet. Mm, och en av dem som har velat engagera sig, det är Åsa-Maria och hennes son Adam, som genom det här projektet har fått en brevvän. Och nu är ni båda här, varmt välkomna. Och vi säger också god morgon och välkommen till Martina Hibell från Barnfonden. God morgon. Mm. Ja, Adam, du har ju fått en riktig kompis i Kambodja som heter Bun. Och ni har då brevväxlat. Kan du berätta lite om Bun och hur er vänskap började då? Jag och Bun i början brevväxlade lite då och då. När jag var 5 år gammal. Oj. Så det var då första brevet skickades. Min mamma var ju då i Indonesien. Och sen när hon kom tillbaka så var jag väldigt nyfiken vad hon hade gjort där. Och då sa hon också även att jag hade möjligheten att få brevväxla med någon från en helt annan sidan världen. Ja. Och då var det Bonn, och då blev jag väldigt nyfiken och glad. Ja. Vad kul. Så ni är 5 år, du är 12 idag, så ni har ju varit polare ganska länge då. Helt rätt. Ja. Alltså vi ser ju bilder här, för ni har ju också träffats. Visst har ni träffats flera gånger? Ja, jag har träffat Bonn 2 gånger och vi hoppas att det blir snart igen. Där har vi honom, ja. Vad roligt. Men du, Åsa-Maria, berätta, hur kommer det sig att du liksom ville ge det här till Adam? För det är ju verkligen en gåva. Ja, Adam är ju som sagt jättenyfiken av sig, och min tanke var att ge honom en möjlighet att kunna se världen från ett annat barns perspektiv, och att de då kunde växa upp tillsammans, skriva till varandra och lära känna varandra och få en insikt i varandras liv och en förståelse, och sedan bygga den relationen under tid för att sedan målet var då att träffas. Mm. Och det har de gjort? 2 gånger och förhoppningsvis ganska snart igen. Ja. Men hur var det mötet då, första gången du träffade honom? Det var helt fantastiskt. Det var en av de bästa upplevelserna i mitt liv. Först när vi kom dit, då åt vi kambodjansk kyckling, men då var det lite pirrigt. Ja. Men sen hade jag också med mig svensk fotboll. Perfekt. Och sen när vi började spela fotboll, men då klickade vi typ. Mm. Det var som vi hade känt varandra jättelänge. Ja. Alltså det där är till och med fotbollarna. För visst är det så, jag menar, ni förstår ju inte varandra. Ni pratar inte samma språk. Nej, jag pratade engelska, han pratade khmer. Ja. Jag bjöd också han på djungelvrål. Men det... Vad tyckte han om det? Ja. Nej, det spottade han ut. Det kan man ju förstå. Ja. Men Adam, när man är så och träffas, så har du tänkt på liksom skillnaderna i era liv? Vad du har och han har och vad ni inte har och så vidare. Och vad du kanske har som är lyckligt lottad i livet och så. Nej, men det är inte så stora skillnader. Nej. Mellan oss. Men det är liksom, vi är väldigt lika. Både två gillar att läsa, både två gillar matte. Mm. Vårt favoritfärg är röd. Mm. Men vi har kanske lite olika förutsättningar. Till exempel, jag har alltid rent vatten i Sverige hemma i kran, medan Bonn måste gå långt till en källa för att få rent vatten så han inte får diarré. Det är lite olika kulturer. Men jag känner också att vi kan skilja i varandras liv. Ja, sånt som vi inte tänker på i vanliga fall. Det är bara att sätta på kranen liksom. Mm. Ja, helt rätt. Och han har en lite annan rutin när han går till skolan också än vad du har. Ja, det är helt rätt. Han måste mjölka korna, släppa ut kycklingarna och bada. Mm. Medan jag måste bara gå upp och käka och sen titta på tv. Ja, det är lite skillnad. Det är skillnad. Men du, alltså, tror du att Bonn skulle kunna komma hit då? Alltså, ja, jag hade jättegärna velat det, men jag vet ju inte om han har möjligheterna till det. Men förhoppningsvis så kan ni ju ses igen i alla fall. Ja, helt klart. Men Martina, när du hör det här, det är väl rakt in i Barnfondens hjärta på något sätt, eller hur? Ja, men absolut. Det är det ju. Och det är, för oss är det ju barnen i fokus hela tiden. Och då är det ju så fantastiskt att ha den här möjligheten att koppla ihop barnen här, som Adam, med barn i ett land som Kambodja, som annars aldrig hade träffats eller fått den här kontakten och det utbytet som Adam pratar om. Mm. Och vad hoppas ni med sådana här projekt? Alltså vad kan det, förutom att det är en fantastisk upplevelse för de båda, vad kan det liksom leda till mer konkret? Jo, men det vi gör nere i, alltså där Bonn bor, är ju att se till att det finns skolor för alla barn, att det finns rent vatten så att man inte ska behöva gå allt för långt eller riskera att dricka vatten så man blir sjuk i onödan. Men också man ska koppla det till barnkonventionen, att alla barn, barnkonventionen gäller alla barn. Och att se till att Bonn och hans kompisar också känner till barnkonventionen, känner till sina rättigheter och att de finns att, som en del i det här arbetet. Mm. Och Maria, hur upplevde du som vuxen Bonn och Adams första möte?
Nu har de träffats två gånger, men båda mötena var i samma anda. Det var enorm glädje, nyfikenhet. Och sen skulle jag säga väldigt okomplicerat när barn möts. Mm. Och sen enorm värme. Men sen var det också väldigt roligt att träffa Bons mamma som också var där. Då fick man se att våra barn kan göra skillnad i varandras liv. Och sen så var det också jätteroligt att se att pengarna kommer fram hela vägen som vi supporterar med då genom barnfonden. Mm. Mm. Adam, om du får önska en sak ur Bons liv, och så vad tror du han skulle önska sig ur ditt liv? Har du tänkt på det? Alltså, jag önskar ju självklart att han ska få rent vatten i ett, typ i hans kran där hemma. För det är ju en riktig skillnad. Och jag tror att barn önskar att kanske att jag är där lite oftare. Mm. Mm. Fint. Att ni kan ses lite mer. Ja, helt rätt. Det skrev han i brevet till dig sist också. Ja, det gjorde han. Hur ofta brevväxlar ni då? Det tar ju ett tag för de här breven att komma fram, va? Det är snigelposten som gäller. Ja, men vi brevväxlar lite då och då. Jag brukar få ett brev från Bonn var tredje månad. Mm. Men den här gången blev jag överraskad. För förra veckan så fick jag två brev. Okay. Och det blev jag jätteglad över. Men då är det någon som tolkar det du skriver på plats. Du skriver på svenska. Jag skriver på engelska. Vad duktig du är. Och sen översätts det inom barnfonden till Kamer. Just det, och sen tvärtom samma väg till mig. Mm. Mm. Fantastiskt. Martina, jag tänker, du var inne på det själv, barnkonventionen. Vi har pratat om det tidigare i den här morgonen. Fyller 30 år idag och dessutom ska det då bli svensk lag dessutom efter nyår. Här. Vad tror du det kommer innebära i Sverige? Vi är ju väldigt privilegierade såklart i vårt land, men det finns ju saker att göra även här, självklart. Det finns jättemycket att göra även här och vi ser det är på tiden att det blir lag. Och även om vi ratificerade barnkonventionen strax efter att den kom för 30 år sedan, så är det väldigt mycket kvar att göra. Och det är jättebra att lagen kommer på plats, men vi vet också att en lag räcker inte i det här, utan det vi hoppas är att det faktiskt tillsätts resurser för att utbilda de som har ansvaret att barns rättigheter respekteras. Och det är ett jobb att göra, och det hörde vi på radio i morse också, att myndigheter behöver utbildning, de behöver veta hur ska vi tolka, hur ska vi göra, och där måste vi gå in och hjälpa till. Mm. Just det här med fadderverksamheten då, som Åsa Maria och Adam engagerat sig i, vad är det som är så bra med just den? Jättemycket. Nej, men det är ju både den här kontakten som vi pratar om, där vi ser det fina med att öppna ögonen både hos familjebarn och föräldrar väldigt mycket här och ute i länderna där vi jobbar. Att lära känna, att skapa kontakt och en ökad förståelse mellan människor från olika delar av världen. Men sen är det ju vad vi faktiskt gör ute i länderna. Alltså att vi kan driva väldigt långsiktiga utvecklingsprogram för alla barn för att motverka barnäktenskap, för att se till att barn inte blir slagna, för att se till att man har rent vatten och minska fattigdom. Och där har vi den stora liksom långsiktiga förändringen som vi finns till för att jobba med. Men om man nu lyssnar då på Adam och Åsa Maria och känner att det där skulle jag vilja göra för mina barn. Mm. Hur gör man då? Vad har ni, om man då vill börja brevväxla och hitta någon kompis ut i världen? Ja, då tar man kontakt med barnfonden antingen via hemsidan eller bara ringer in och säger att jag är intresserad. Då kan man se, har man något speciellt land som man är mer intresserad av, eller om man har ett barn och vill ha ett fadderbarn i någorlunda samma ålder, så kan man också säga det. Och så får man ett fadderbarn och så får man då möjligheten att brevväxla. Sen är det absolut inte alla faddrar som vill brevväxla, för alla är ju olika. Vissa vill ha den kontakten och vissa vill mer vara med och stödja för att ändra målet. Man kan alltså skräddarsy lite grann då, ut efter vad man själv vill. Alltså, lite grann, alltså, just det man är intresserad av. Det kan både i det här fallet, men jag tror att ni fick ett barn som var jämnårigt med Adam när du kontaktade oss för 7 år sedan. Ja, vet du vad du ska skriva i ditt nästa brev? Har du redan fnulat på det? Lite. Ja. Liksom, jag vill ju självklart veta hur han mår och så. Ja. För det är en sak vi pratar om i våra brev. Får du berätta att du har mött här också? Ja, självklart. Ja. Tänkte du det? Ja, självklart. Att du har pratat om honom. Ja, självklart. Ja. Men ja, vi pratade om hans vardag. Jag kommer berätta att jag har varit här och pratat om honom. Ja, det är härligt att höra. Vad roligt att ha er här och väldigt, väldigt inspirerande. Du är ju bara helt fantastisk. Ja. Tack så mycket. Tack till er. Hej då och tack för att ni kom.